Og 34 eller 36, en låda i form av rätt block, har en kvadratisk basyta och saknar lock. De fyra sidoytorna och bottenytan tillsammans arean 192 kvadrat. Okej, okay. Så ska vi titta. Så har vi 192 är lika med x gånger x. Och sen har vi adderar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med h. Och så den här sidan. Men det är även där, det blir 4 då. Det är exakt samma även fram den här sidan. Så x gånger h också, det blir 4 då. Så har vi 192, därmed x upphöjt till 2. Och därmed 4x eller hx. Det är den som vi skulle räkna. Och det skulle vi räkna volym i A nu då, i A. Vi räknar volym, bestäm lådans volym då baskanten x är lika med 10. Så har vi volym är lika med x upphöjt till 2, multiplicera med h. Så vi måste räkna h på något sätt i form av x. Så om vi ska räkna h nu då i den här, så är jag, om jag sätter det här, om jag sätter det här med 192 minus x upphöjt till 2, så drar jag båda led med x upphöjt till 2, så är jag 4x h. Sen om vi dividerar båda led med 4x, dividerar med 4x, så får jag h är lika med, h är lika med 192 minus x upphöjt till 2, dividerar med 4x. Så har jag volym är lika med x upphöjt till 2, multiplicera med h, 192, sätter med x upphöjt till 2, dividerar med 4x. Och x är 10, så 10 upphöjt till 2, multiplicera med 192, sätter med 10 upphöjt till 2, dividerar med 4, multiplicera med 10. Så har vi 100, multiplicera med 92, dividerat med 40. Så, alltså den här blir bara 92. Så har vi med min räknare. Så har vi 100, divisar med 92, 9200 dividerar med 40. Så det är 230. Volym nu då är lika med 230. Vi pratar om centimeter, kubik centimeter. Ska ta D här. Jag har plats här. Vi skulle räkna bestäm lådans volym. Då höjden H är lika med 10. Så om jag ska använda igen den här. Och jag löser X istället den här gången. Kanske det är lite svårare. Det är fortfarande volym är lika med X upphöjt till 2 multiplicerar med H. Så jag behöver X ju. Därför H har jag redan. Så har jag 192 multiplicerar är lika med x upphöjt till 2 och därmed 4 xh. Så det är x som vi ska lösa nu den här gången. Då så. Och då har vi h är lika med 10, alltså h är lika med 10 cm. Så har vi 192 är lika med x upphöjt till 2 är därmed 4 gånger 10 är 40x. Om vi subtraherar båda led med 192. Där är 0, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 40. Nej, förlåt. Men det är inte lika med. Är därmed menade jag. 40x subtraherar med 192 är lika med 0. Lika formel så har vi x är lika med negativ 40 dividerat med 2 plus minus roten ur. Har vi 40 dividerat med 2 i kvadrat, så tar vi negativ 192. Så har vi negativ 20 plus minus
ursäkta någon kom in i mitt rum. Så nu har vi, det blir 20 upphöjt till 2, det är 400. Och därmed 192. Vad blir det nu då? 592. Negativ 20. Så tar jag roten ur 592. Det är ungefär 24. 20. 192. Vad blir det? 24. 33. Och vi är intresserade bara för det positiva. Så har vi x är lika med 4,33. Alltså negativ 20 adderat med 24,33. Nu är vi redo att räkna volym nu då. Volym är lika med x upphöjt till 2, alltså 4,33. Upphöjt till 2 multiplicerar med 10. Så har vi 4,33 upphöjt till 2 multiplicerar med 10. Så har jag 187,58 kubikcentimeter, eller cirka 188 kubikcentimeter. C då, så är en C, börjar jag här. Vilka dimensioner har lådan då volymen är maximal? Så har vi, om jag kunde använda den här då, den här delen. Så, därför jag har bara x upphöjt till x ju, så det är lättare för mig att derivera. Därför när man deriverar så pratar man om maximi och minimi. Så har vi v är lika med, om jag multiplicerar in den här, så har jag 192 x upphöjt till 2, så tar jag med x upphöjt till 4 dividerat med 4x upphöjt till 4x bara. Så har vi 192 dividerat med 4, så får jag 48. 48x bara nu då. Subtraherar med 0,25x upphöjt till 3. Alltså x upphöjt till 2 dividerat med x blir det bara x. X upphöjt till 4 dividerat med x är x upphöjt till 3. Och sen en fjärdedel där för 0,25. Nu är det v prim är lika med 48, subtraherar med 0,75x upphöjt till 2. Då har vi 2, därför det är en andra grad, så har vi 2 möjlighet. Så har vi 48, subtraherar med 0,75x upphöjt till 2 är lika med 0, om det är maxim eller minimi. Så om vi subtraherar båda led med 0,75 så har vi 0,75 x upphöjt till 2 är lika med 48. Alltså den här flyttas ditåt. Så har jag. Men om vi dividerar båda led med 0,75 så får jag x upphöjt till 2 är lika med 48 dividerat med 0,75. Varför blev det 0,75? Ja, just det. 3 gånger 25. Så har jag 64. Så x är lika med roten ur av 64 är 8. Och då tänker jag om det är maximi. Så v bis är lika med. Om jag ska titta här då. Så har jag negativ 1,5. X. Och x är 8. Och det är mindre än 0, så det här är maximi. Det betyder är att om jag ska ha en kub som är x är lika med 8, när x är lika med 8 och h
inte en ku. Och h är lika med 192, subtraherar 64, dividerar med 4 gånger 8. Vad blir det h då? 192, subtraherar 64, dividerar med 32. Det är 4. Så får du maximi. Höjden är 4 centimeter. 4 centimeter, inte kvadratcentimeter. Ska vi titta om det är sant? Centimeter. Så volym blir det 8 upphöjt till 2 multiplicerar med 4. Så får jag 64 multiplicerar med 4, 256. Kubikcentimeter. Ser ni att den här är större än 230 och 188. Så x måste vara 8 och höjden måste vara 4 för att få maximi volym. Ska vi titta på det? Ser den, när volymen är maximalt finns det ett enkelt samband mellan baskanten x och höjden h. Undersök detta också för det totala arean 363 och försök sedan att visa sambandet allmänt genom att sätta den totala arean till A. Så har vi egentligen här är det 8, det är H, är 4. Så har vi ju area egentligen är x upphöjt till 2 och där är 4xH. Jag hoppas att ni kommer ihåg det. Här är det. Den här. Så. Så har vi 64, 8 upphöjt till 2. Och där är 4 multiplicerar med 8. Multiplicerar med 4. Det är också 64. Så 64 är där med. Vi skulle ju prova också med 363 kvadratcentimeter. Så har vi. Kommer jag ihåg att vi har 363. Är lika med x upphöjt till 2 och där är 4x h, men det vet inte vi vad det är h, så vi löser h istället. Så har vi, om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2, så x upphöjt till 2 där minus x upphöjt till 2, så har jag den här är 0, är lika med 4x h. Dividerar vi båda led med 4x, 4x. Så har jag h är lika med 363 subtraherar med x upphöjt till 2 dividerar med 4x. Om ni kommer ihåg vad vi gjorde där innan, när vi hade ingen h, så löste vi volym här, löste vi volym här, löste vi volym här också. Det gör vi också den här gången. Så har vi volym är lika med x upphöjt till 2 multiplicerar med h. Eller x upphöjt till 2 multiplicerar med, har vi 363 subtraherar med x upphöjt till 2. Dividerar med 4x. Varför måste vi göra det? Jo, för att få x-värde, alltså maximalt. Det här är ju 363 är också maximalt. Så om vi förenklar den där så har vi 363. X upphöjt till 2, dividerar med 4x, subtraherar med x upphöjt till 4, dividerar med 4x. Då har vi 363, nej, kan förenkla det också, 363, dividerar med 4, så har vi 90,75, x den här gången nu, dividerar med, nej, subtraherar med 0,25, x upphöjt till 3. Det är vår volym. För att den här 363 blir vad heter det nu då? Arean till dem maximalt volym som vi kommer att få. Så deriverar vi V volymen så har vi 90,75. Så tar jag med 0,75. X upphöjt till 2. Så V prim är lika med 0. Så gör vi det också.
Så har vi 90,75. Så där är 0,75 x upphöjt till 2 är lika med 0. Vi gör nästan exakt samma som vi har gjort med c där. Okej? Men annan värde 363 den här gången. Så vi adderar båda led med 0,75 x upphöjt till 2. 0,75 x upphöjt till 2. Den här är nej, adderar. Den här är 0 nu. Så har vi 0,75 x upphöjt till 2. Är lika med 90,75. Då har vi vidare båda led med 0,75. Inte x upphöjt till 2, bara 0,75. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 90,75 dividerat med 0,75. Så får vi 121. Har vi ruta en ord till båda. Så x är lika med 11 cm. Nu är det dags att lösa h. Så h är lika med 363, så tar vi x upphöjt till 2, dividerar med 4x. Så har vi 363, så tar vi med 121, alltså 11 upphöjt till 2 är 121. Dividerar med 4, multiplicerar med 11. Så får vi 363, så tar vi med 121, är lika med 242, dividerar med 44, alltså 4 gånger 11 är 44. Så får vi 5,5. Vilken slutsats kan vi ta? Slutsatsen är så här. När h är 4 så har vi x är lika med 8. När h är 5,5 så har vi x är lika med 11. Då kan vi se att h är x dividerat med 2. Men jag måste bevisa den i allmän lösning. Det är den som jag ska göra nästa. Och det är jättelångt nu. Nu ska vi titta höjden då. Vi ska bevisa att höjden är lika med x dividerat med 2. Det är den som vi skulle bevisa. Vad skulle vi använda? A är lika med x upphöjt till 2 adderat med 4xh. Eller h är lika med, jag löser h, löser ut h istället. Så om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2. Så har vi, vad många x upphöjt till 2 där. Den här är 0 nu, så har vi a subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 4xh. Dividerar jag båda led med 4x. Så har jag h är lika med a subtraherar med x upphöjt till 2 dividerar med 4x. Och volym är lika med x upphöjt till 2 multiplicerar med h. Eller v är lika med x upphöjt till 2 multiplicerar med a subtraherar med x upphöjt till 2 dividerar med 4x. Förenklar vi det så har vi v är lika med a x upphöjt till 2 dividerar med 4x subtraherar med x upphöjt till 4 dividerar med 4x. Förenklar vi ännu mer så har vi 0,25x subtraherar med 0,25x upphöjt till 3. Om det här är maximi, om det här är maximi, a är maxi, volym är maximi för x-värde. Då ska vi v prim är lika med 0 behöver vi. Så v prim är lika med 0,25. Oj, jag glömde a nu. Där. A subtraherar med 0,75 x upphöjt till 2. Och det ska vara lika med 0, så har vi 0,25 a subtraherar 0,75 x upphöjt till 2. Är lika med 0. Så tar jag, eller adderar vi båda led med 0,75 x upphöjt till 2.
x upphöjt till 2. Så har vi 0,25a är lika med 0,75 x upphöjt till 2. Det vi där har med 0,75. Det där av 0,75. Då får vi x upphöjt till 2 är lika med en tredjedel a. Det är viktigt den här. Tar vi roten ur till båda så har vi x är lika med roten ur en tredjedel a. Så gör vi det nästa nu är att vi ska lösa h. Så har vi h är lika med a subtraherar med x upphöjt till 2 dividerar med 4x. Så har vi a där. A subtraherar med x upphöjt till 2 är en tredjedel a dividerat med 4 multiplicerat med roten ur en tredjedel a. Alltså den här är x upphöjt till 2, det här är x. Då fortsätter vi. Hoppas att det finns plats för allting. Så 1a, så tar vi en tredjedel a, så har vi 2 tredjedelar a. Dividerat med 4, multiplicerat med en tredjedel a. Den där delen nu, jag ska använda en annan penna så att ni förstår. Jag har 2 tredjedelar dividerar med 4, samma sak som 2 tredjedelar multiplicerar med en fjärdedel. Så har jag 2 tolftedelar eller en sjättedel. Så den här är, jag går tillbaka i samma penna som jag har innan. Jag kommer inte ihåg, hoppas att det är samma. Okej. Så har vi en sjättedel a dividerat med roten ur en tredjedel a. Okej, så att bli av med roten ur där multiplicerar jag båda täljaren och nämnaren med en tredjedel a. En tredjedel a. Så har jag en sjättedel a multiplicerar med en tredjedel a roten ur dividerat med, skulle flytta lika med tecken där. Det blir en tredjedel a. A blir 1. Så har vi, om vi ska använda grön igen, så har vi en sjättedel multiplicerat med 3. Vidare med 1. Alltså den här. Är lika med en halv. Så det vill säga har jag en halv multiplicerat med roten ur en tredjedel a. Men den här är lika med x. Så h är en halv x. Eller x dividerar med 2. Och det blev jättelång. 23 minuter. Och jag hoppas att ni förstår. Den här är jättebra uppgift egentligen. Ha det bra.